Hej, välkomna tillbaka lite mer GTA Online på NextGen. Idag hänger vi uppe på Maze Tower Bank och bara vi ska på hänger och hänger. Vi ska ner faktiskt, så att vi ska flippa runt den här och sen så ska vi kicka in den i andra läget. Det är rätt coolt, jag vet inte om jag visade det förra gången. Man kan så här se, man ser så här på motorerna, när man så här flippar dem så ser ni hur det så här rör på sig. Det är rätt coolt, så man kan, ifall man flippar så här, då blir det så här vanligt jetplan. Så kan man bara så här åka ner här och bara så här. Ui, vad falla, det är asläskigt, men det är rätt kul. Det är en jäkla stark motor, så man kan bara kicka igång den när som helst igen liksom. Det ska då, vi ska heista lite. Vi har fortfarande två uppdrag kvar utav vår fängelseheist. Och sen är det dags att bryta ut Rushkovski, så heter han. Det är jäkla svårt att ta något namn. Vi ska bryta ut honom i finkan. Så att vi hoppas att det går bra. Jag vet inte ifall det är så jättemånga personer från crew den här sessionen dock. Jag såg att det var någon där bak. Så vi kan invita den snubben, kan vi alltid göra. Ska bara kolla ut för vart vi ska landa vårt Hydra. Den kommer inte hänga med oss ner till hajsessionen, det är lite tråkigt. Men så avslag såhär börja hajsa som en sån här Hydra utanför. Jag är passiv och jag hoppas verkligen jag gör det, för annars kommer jag bli nedskjuten när som helst. Ja, jag är det, nice. Annars, det hade varit asnice, det är bara starta sin session och så bara såhär står en Hydra såhär parkerad på taket. Det är något som jag så gärna skulle se i nästa, eller nästa såhär GTA-uppdatering. Det är såhär mansions, alltså hur coolt vore inte det? Tänk att kunna köpa såhär jäkla villa för typ såhär 5 miljoner. Alltså verkligen, det ska kosta typ såhär mer än typ såhär mellan 3 och 10 miljoner uppe här i Mulholland liksom. Och sen har den så här, den typ så här 20 bils garage, den har vad mer ska den ha, typ så här egen helikopterplats, egen så här flygplats eller något, askot, en massa liten flip-strip eller något. Det vore så nice. Jag skulle så jättegärna, de sprängde mitt plan den jäkeln. Jag skulle så jättegärna vilja ha det. Men jag vet inte vad det någonsin kommer komma, dels för att det är så jäkla dyrt så folk kommer bara så här jättesvårt att få tag. Just det, på tal om pengar, det kommer vara jättesvårt att få tag på så här 5 millar. Det var jättemånga som ville att jag skulle göra en sån här pengaguide liksom. Och jag tänker, det är snart dags för det är snart dags för PC-versionen av GTA. Det är helt jäkla galet. Alltså det enklaste ska komma, jag vet inte. Det är 14 april eller något sånt som man har sagt nu. Jag vet inte om man kan lita på det. Alltså ni vet hur det går när man litar på det också. Jättebra spel gör de, men med releaser inte de bästa på att hålla dem, ifall man säger så. Så att jag tror det kan bli så att den kanske, jag tror att det kan inte bli försenat en gång till, va. Jag tvivlar på det. Men det kommer i alla fall den 14 april. Och jag tänker det kommer att vara så jättemånga nya spelare som jag tror inte har kört det på PS eller på Xbox och PlayStation-versionerna. Så att det kan vara bra att göra en sån här typ en guide, typ hur man gör för att inte vara absolut världskämst i GTA. Så jag kan tänka att jag kan göra typ så här, kanske två stycken sådana, tre stycken sådana. Alltså jag är inte så världsbäst, men jag vet hur man gör för att inte bli dödad. Och det finns ju alltid små knep som man kan göra som, ja men så typ i förra avsnittet när jag bara så här, när killen kommer sköt på oss. Alltså jag var ju lugn för att jag, vad han än gjorde, han skulle aldrig kunna döda mig just för att jag hade använde mig av de här knepen. Så det finns massa sådana saker man kan göra som gör att man blir så här praktiskt taget odödlig. Och ifall man inte är odödlig så kan man ju alltid använda sig av andra knep för att så här panga sina fiender ännu bättre. Och det är sådana saker som jag skulle kunna dela med mig av liksom, ifall ni vill det. Så att det där lät som ett jävla kraftiga skott från den där jäkeln. Så vi skulle kunna göra så. Och då kan jag tänka mig att vi gör så här typ kanske tre videos på 5 minuter var. Och sen som är typ så här dels för så här hur man gör när man är noob, vad så här GTA handlar om. Och sen hur man tjänar feta stålar. Och hur man gör för att inte suga och bli dödad hela tiden. Så det kan vi göra. Jag ska byta över till mina, vi ska på ett så här wet work jobb. Vi ska döda advokater. Så jag tänker att vi byter över till den här jäkeln med handskarna. Då ser man ser lite mer professionell ut. Alltså man ser ut som att man kommer från filmen Drive eller något. Med handskan också. Så att vi ska kolla vad vårt nästa uppdrag är, vår heist där. Half the team has to take out some lawyers outside city hall and bring back their deposition. Och sen så stod det andra halvan skulle göra något annat. Är det en fjärrkontroll? Ska vi sitta och kolla lite på Simpsons innan vi börjar heisten eller? Mannen, inte så jätteprofessionellt. Wow, Jesus, så är det snabb ner och bara på joina. Jag vet inte ens honom eller någonting. Jäkla kung. Grymt, då har vi en snubbe. Vi tar och skickar några andra från Kruta. Man kan lita på folk i Kruta alltså, men man kan inte lita på andra. Det var med häromdagen när förut när jag körde den här heisten med, när man skulle köra med, vad heter den? När jag skulle sno jetplanen för att få tag på Hydron. Alltså snubben som körde, han så här, var precis vid mållinjen. Han bara bestämmer sig för att köra ner i ett jäkla dike liksom. Man bara, kom igen kompis. Så svårt är det inte. Vi tar invita några, jag vet inte, det står bara inviting. Det borde stå invited sen när den är klar. Klar, jag vet inte hur jag uttalar det där. Men där, nu, invited kung. Kolla, ah Fred mannen, jäklar vad cool. Det är Fred. Och Dr. Marley och... vad har... skön outfit snubben, såhär ogenomsynlig. Varför inte liksom, det är det nya modet. Eller vadå, Anton 0303. Han, jag kollade upp det, jag kollade såhär genom vissa jobb som ni hade gjort på alla crewmedlemmar i spel, vet du, på i crew. Så kan man se såhär vilka jobb de har gjort. Och det var Anton, han hade gjort såhär, åh skål där, stunt trick. Så jag funderar på vi ska köra, kanske idag, kanske imorgon.
Men någon annan dag. Det var så ascoolt med motorcykeln. Typ så hoppade över Franklins ut. Jag skojar inte. Jag såg säkert Franklin där nere. Det var ascoolt. Så kanske kör det. Vi får se. Men nu har vi kollat färdigt på tv eller? Nice. Det ser så märkligt ut. Den sitter med handskar hemma i soffan. Har ni sett hur de gått och lägger sig by the way? De såhär kryper inte in i täcket eller någonting. Great job. Nice. We're still in business. Very well done. All of you. Very, very non-incriminating. Yes. That's the word I'm looking for. You know, it's ironic, given we, maybe now's not the best time to discuss irony. God, what is wrong with me, you know? I'm usually such a high achiever, you know, for a criminal. So, before we remove Professor Reshkovsky from his unwelcome stay in prison, we've got to clean up a few other loose ends pertaining to the case. Yes, it's a killing, but no, it's nothing immoral at all. Just lawyers. Well, the professor's old business associate and two lawyers, but really it's all the same. I mean, I always say, if you can't kill a couple lawyers to bend the law to your will, then who can you kill, right? Oh, here they are, Gavin Vandeloup and Josh Sherman. Get them on the way to City Hall, get the documents they're carrying. The business partner is Dima Popov, extremely rich, extremely paranoid, and extremely horrible. Don't cry for this guy, no one else will. He's renting a place up in Richmond Glen. Just him. And a huge security team. Get close to him, take him down, and after that we should be ready to go. Så hälften ska gå till tvåan, eller trean på kartan, och hälften ska gå till fyran. Half the team has to take out some lawyers that we didn't last. The other half has to silently dispatch Rashkovskis business partner and his guards. Det låter som ett uppdrag, alltså. Så trean eller fyran. Jag kör hellre på... Silently Dispatched, det låter ascoolt. Det är fyran. Då jag vill gärna ta den då. Det är heter en pop-off vi skulle panga. Jag gillar panga folk i Silently. From Selection, ni får välja. Ni kan ta er egna kläder, grabbar, ifall ni vill, och flickor. Och möjliga getter, man vet aldrig. Har ni någonsin sett en getspel eller ett tv-spel? Inte jag, men man ska alltid vara öppen för allt möjligt liksom. Ifall det är en jäkla get, ifall Anton 03, Dr. Marl eller EMC Niro är en get, ni måste acceptera det, det är bara så det funkar. Så att ni får välja era egna kläder, confirm settings. Och den här snubben är osynlig, så att jag vet inte varför han är det, eller hur han lyckades med det, men det är skitfullt. Förlåt, jag testar, gör det här laget. Jag testar, gör det, jag får se ifall det går bra lite. Ifall någon vill byta över, annars så får jag köra med Niro. Han är säkert stilare än snubben. Nej, han joinade, nice, vad kung. Vad snällt av osynliga killen att byta lag. Jag gillar att han är såhär matchat. Han har en jäkla såhär nästan texturfail i mitten av kroppen som har såhär matchat med sina ögon. Så hur ser han ut? Det är jättefuskigt dock. Tänk att bara såhär springa runt i såhär PvP och vara såhär osynlig. De bara ser ett jäkla flygande huvud. Hur ska man kontra det liksom? Ifall det är han som kör den rosa bilen så var det så klockrent. Tänk att vara såhär osynlig, såhär jättediskret, så bara kör man en rosa bil för såhär varför inte. Jag pimpade av min Kuruma lite också som ni märker. Jag gjorde den vit, satte på svarta S-Racer-fälgar. Tycker det blev helt okej. Anton och jag, vi är på samma lag eller? Vi är Mansion Team, yes det är vi, kung. Kör med en, nice jobbat, kul att du är med på isen. Och de två kör som vilar, nice. Alltså den här snubben, det är, han är fishy alltså. Alltså det är verkligen att man bekräftar det här också. Okej, så vi måste vara lite stealthiga med det här. Men som equip mask, vi tar och gör det. Jag vet inte varför mask jag sätter på mig, hoppas det är Fred. En jäkla, satte på mig en jäkla tubsocka på huvudet, det var inte så roligt. Men det är någonting mer, som Leslie sa, han sa att han inte skulle vilja hänga med de här snubbarna. En som är, han skulle inte ens vilja peta på dem med en jäkla lång pinne liksom. Men it's been prepared, stupid. Maybe that's why I'm not the asshole in the jail, huh? Yeah, okay. Så att han har som business partner till vår vän Rashkovsky. Så silenced weapons är vad vi är ute efter. Jag tror vi kan sänka den här vakten. Jag vet inte om jag vågar sänka den snubben där uppe, så vi sänker honom. Done. Okej, skjut inte den. Det kanske funkar. Vi får se. Jag är lite orolig för han var så jäkla långt inne. Den där snubben var ju så långt ut så att...
Okej, vi springer upp. Alltså vi är värsta James Bond, kolla coolt det här, vi bara springer. Alltså vi måste sätta på heistmusiken, det måste vi göra, det är ingen snack om saken. Heistmusiken är igång, yeah it's time to do this. Hur coolt var det för när man skulle kunna hira någon snubbe som bara såhär, man bara joinar hans party chat, så bara sitter och så här, sjunger på så här, Mission Impossible låten hela tiden. Det vore så jäkla kung, jag borde hitta någon som är villig att göra det. Våga hoppa över, Oops! Hörde någon det där? Jag smyger. Det där var jättedumt. Oh shit. Han springer. Åh nej, jag trillade ner. Jag trodde man kunde gå över där silently. Det kunde man inte. Jag springer upp. James Bond-musiken och allting är i full go. Hej, där kom han. Där är han. Nice, okej. Okay. Det är 3 killar kvar. Rensa området. Vi går upp tillsammans. Get out of there now. Vi måste rensa alla. Vi måste ta bort alla vittnen. Nice, okej, okay, en kille kvar, han är borta. Vi tar honom så sticker vi till flyktbilen då. Jag vågar inte hoppa ner där, lite läskigt. Förlåt, jag tror jag puttade ner dem. Jag är allvarligt talat den sämsta snubben någonsin på vara silent. Först så lyckas jag så här ramla in här, de ser mig, kallar mig för en skinstövel innan de börjar skjuta på mig. Sen lyckas jag knuffa ner min jäkla kompis. Jag vill slå honom i huvudet, nej hepp eller inte. Jag hade gärna velat dänga till honom i bakhuvudet, det hade varit coolt men... Det verkar inte som det ville, han ville inte det. Han sköt dem istället, han var tvungen att se mig bara. Alltså det var så tråkigt att jag var tvungen att klanta. Det hade varit ascoolt att springa upp av oss värsta James Bond-teamet. Hur coolt hade inte det varit liksom? Kom Anton, let's do this. Det gick bra. Det gick bra ändå, förutom att jag blev skjuten. Och att jag blåste vår cover. Och att det gick hemskt. Det gick inte bra någonstans. Jag bara låtsas som att det gick bra. Men Anton, manne, du gjorde jättebra ifrån dig. Förutom, alltså jag är ledsen att jag var tvungen att fucka upp allting. Det var jättesorgligt att jag var tvungen att göra det, men... Tack för att du tappade, inte tappade ditt cool utan du bara körde på bra. Leave the area, finns inget bättre sätt att lämna ett område än att bara så här köra igenom staket och bara gasa iväg en jäkla vit Levo. Det är nice. When stationary in a safe location, use interaction menu. Okej, okay, så vi ska hjälpa dem att leverera the deposition till the planning room. Vart är det någonstans? Det är borta med en lägenhet va? Ja, de är redan där, men då så. Då kan vi hoppa ner för det här coola hoppet, let's do it! Wee! Vänta. Och så flatspin. Wow, jäklar vilket hopp. Kan vi landa den? Det är klart vi kan. Perfekt landning. Nästan 70% perfekt. Då är det nog inte riktigt rätt tillfälle att använda ordet perfekt, men bra nog. Det duger, landningen dög definitivt. Nice. All objectives complete, vi klarade allting. Det där gick bra. Kung, och vi gör åter i området. Vi har tagit hand om Popov. Nice, han bara pekar finger för att fira. Bra jobbat mannen. Det gick bra, det gick väldigt bra. Är vi klara med den här? Det är nu bara dags för heistfinalen, om jag förstått rätt. Hur kunde Anton få brons den stackaren? Han gjorde det mycket bättre än vad jag gjorde. Jag lyckades putta ner honom, jag lyckades bli upptäckt. Jag lyckades ramla in i deras jäkla högkvarter, det är så jäkla dålig. Vi ska gå tillbaka någon dag och göra den här setupen på rätt sätt utan att bli upptäckt. Väldigt pinsamt hur jag skötte det. Det var extremt dåligt. Jag ber hemskt mycket om ursäkt för det jäkla klantiga. Jag bara så här kommer in där så här, jäkla tubsockar på huvudet och så bara så trillar ner. Jag bara faceplantar mörker och bara hej, fan är du liksom? Bara skjuter mig. Det kändes som så här typ dum och dummare för att någon skulle så här, gå och göra en jäkla heist eller något. Nej, det var pinsamt. Men det löser sig. Vi fick allt gjort. Det är redo för heistfinalen alltså. Och känner lite feta stålar. Det är det vi ska göra nästa uppdrag. Jag tror det är det. Jag tror det är det. Jag kan inte prata, men det låter som en plan alltså. Heistfinalen, feta stålar, kommer vidare till nästa heist. Vad kan gå fel, förutom att vi failar, men annars så kan det inte så mycket gå fel. Det var grymt. Det var grymt team vi körde med. Det var Dr. Marley, Anton, och så var det en till snubbe som jag kommer ihåg namnet på, men jag inte kommer ihåg namnet på. Det var jätte... Jag känner mig taskig, jag inte kommer ihåg ens namn. Jag var inte med ens team för sig. Men, Niro var, hur kan jag inte komma ihåg Niro? Vem kan inte komma ihåg Niro liksom? Han är en stilig gubbe med kostym och allt. Men fan, det var bra. Jag vet inte hur länge vi kommer sitta i den här laddningsmenyn. Jag vet inte ifall det är något efteråt. Så att jag avslutar avsnittet här. Och ifall det här är något jättekult så klippa in det. Men i alla fall, vi ska köra finalen nästa avsnitt. Det är spännande. Det kommer bli kung. Jag hoppas att inget går fel. Jag hoppas att jag inte suger då. Jag var inte jättebra idag om man säger så. Men, men det ska bli kul i finalen. Får se hur mycket pengar vi får. Det ska bli, jag hoppas vi ska köra med samma team också. Det är ett grym team.
Nu hör jag något ljud där. Kanske kan säga att vi typ så här, står mitt ute i öknen och bara ta en bil eller något som vi gjorde förut. Yeah, vi bara sitter i lägenheten. Allting, i alla fall, allt från avsnittet. Tack så mycket för att jag sitter på. Glöm inte att trycka på like-knappen om det. Så syns vi i nästa avsnitt av GTA Online Heists.